Fisket är lite trögt här nu. Kallt i vattnet, 4,5 grad bara. Det är inte helt optimalt för att få laxarna att bita. Och då som tur är har vi ju den berömde fågelskådaren och framförallt fågelimitatören Anders Luken Helgesson med oss. Som kan roa oss med att locka på lite olika fåglar här istället i Orkdalen. Ja, som sagt, naturupplevelsen är en viktig del i det hela, så att jag tänkte se om det var några korpar här i omgivningen. Kommer nog inom kort här. Ska vi se. Om vi hör någon. Kan vi kolla om det är någon uggla med i bilden här också? Ja, vi ser. Det är lite tidigt med vad jag vet. Ja, vi har haft lite upplevelser med ugglor i Surna tidigare om nätterna. De i princip har attackerat oss i båten för att du har imiterat så väl. De är lite revirbenägna vad det verkar. Precis, det är tur att det inte är några slaguglor. Det kunde ha varit rispiga kinder.